Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens elfte och sista lopp till ledningen 2 Vivaldi UR. Utifrån kommer 4 Malia K, längre utifrån nummer 6 Mr. Leone ST. Som fjärde följer 1 Mingla Mer. Vi har dem strax mitt i den första kurvan. Nummer 4 Malia K utmanar ledande 2 Vivaldi UR. 2 Vivaldi UR behåller ledningen. 4 Malia K ner där bakom i rygg. Först i andra spår 6 Mr. Leone ST. Andra utvändigt för 12 Born to be King. Tredje invändigt 1 Mingla Mer. Som tre andra spår finns nummer 11 Grace Bore, fjärde utvändigt 8 sjunde vågen. 500 meter gick på 16,8. Längre ner på innerspår har vi som fjärde häst nummer 3 CC Image. Där bakom 50 invändigt för 5 Snoopy. I andra spår som femma hittar vi nummer 9 Papa Kanto. Spelfavoriten i loppet alltså. Strax upp till passeringen för 1000 meter med nummer 2 Vivaldi UR i ledningen som kommer och varvar på kilometertiden 16,6. Näst sist på innerspåret nummer 7 Action G. Allra sist på innern finns 14 Out of Sterling. Näst sist i andra spår nummer 15 Action Online. Sist i andra spår 13 6 Celsius. Vi har de mindre än 900 meter ifrån mål med nummer 2 Vivaldi UR i ledningen följd av 4 Malia K där bakom. 3 invändigt 6 Mr. Leone ST. Då galopperar nummer 8 sjunde vågen under attack i tredje spår. Via tredje spår avancerar nu 9 Papa Kanto som snabbt tar sig fram som 4. Fortsätter via tredje spår samtidigt som vi passerar 1500 på 16,7. Med nummer 2 Vivaldi UR i ledningen fortsatt via tredje spår 9 Papa Kanto och mera bakom som tvåa i tredje spår 3 CC Image. Vi har dem i slutsvängen mindre än 500 meter kvar för ledande 2 Vivaldi UR som drar på det framme följd av 4 Malia K. Då har nummer 9 Papa Kanto tappat stilen och faller tillbaks via tredje spår fortsätter 3 CC Image. Men det är 2 Vivaldi UR som leder när klockan ringer. 4 Malia K ut i andra spår för att utmana. Längre ut kommer 3 CC Image. 2 Vivaldi UR har 150 meter kvar. Men här kommer nummer 3 CC Image. Galopp 3 CC Image. Då kommer Cecilia Alborg att avsluta kvällen med 2 Vivaldi UR. Diskvalificerad nummer 3, CC Image. Resultat lopp 11 V33 3 lopp P21 lopp här segrade nummer 2 Vivaldi UR och Cecilia Alborg. Tvåa blev 11 Grace Bore, Christian Krakiolo,
Trea blev nummer 15 Action Online, Bengt A. Nilsson. Ordningsföljd 2-11-15. Segrande Vivaldi UR är uppfödd av Ronny Rydell, Södra Sandby. Det är också Ronny Rydell som äger och tränar i sulken sitter Cecilia Alborg. Vi hälsar kretsen kring Vivaldi UR. Välkomna fram för kvällens sista prisutdelning. Varsågoda. Tack så mycket. Grattis. Tack så mycket. Får vi be att Peter Ingves tar kontakt med målnämnden, tack. Räknar jag rätt när man ser 6 stycken boots? 5 är det bara. Det är mycket vikt. Ja, vi tyngde honom lite idag efter värmningen och det verkar ju ha fallit bra ut. Sören Englund pratade om det här att det är Ronny Rydell, hojtigtojtigfejsmannen. Att det var inte så tokigt. Så hoppar du upp i vagnen och 25 gånger pengarna och så bara spårar runt om. Ja, men Ronny har ju preparerat hästen. Det är bara att hålla i sig och åka med. Det är helt överlägset att köra när de är så här. Beskriv hur han är då. Ja, han springer och skiftar och far och ställer och skuttar. Men han gör sitt jobb och han försöker. Var han trött i mål? Inte ett dugg. Vad tänker du när han går det? Ja, att han är bra mycket lugnare nu efteråt i alla fall än innan. Är han svår innan och så? Han är lite laddad, men det är ju... Bara hänga med och låta han styra så håller han sig glad. Är han bättre av autostart då? Aldrig kört han i auto så jag vet inte. Tror du han vinner fler lopp? Absolut. Vem är du? En 32-årig tjej som ska gå sista delen av proffstränarkursen om en månad. Och varför ska jag köpa 5 hästar och sätta i träning hos dig om ett halvår? Därför att jag satsar på varje enskild häst och varje enskild hästägare. Det är jätteviktigt att man har en god kommunikation och att hästarna trivs och tävlar bra. Och du är från? Jag tillhör Jägersro, Malmö. Var är du född? Knutby. Du får träna på skånskan då. Det får jag göra. Grattis. Tack så mycket. Cecilia Alborg kör jättefint med den avslutande segerhästen här. Vivaldi UR i det avslutande 11:e loppet. Här kommer nu kvällens sista segerflering. Cecilia Alborg bakom Ronny Rydells Vivaldi UR. Spelsen.